So, hello. Hej och hå. Djävulen. Va? Va? Ja, nu hänger jag inte med här. Gör du inte det? Jo, det gör Nice. Gör du. jag. Ja, det är riktigt fräckt faktiskt. Nej, det gick bättre än man trodde där. Den är jävla. Den får gå in där. Ja, fan. Och så. Så fixas alla diamonds Men i kaoset. står du uppe betong där också, eller? Eller inte, ja, betong, nu sa jag rätt för en gångs skull. Ja, jag ska ta med det. Ja, men du måste ju crafta det, eller? Ja, men jag har ju ganska mycket här. Jag kan ta med mig så länge. Gör så. Så tar vi den. Så. Ser ut för det här med fel. Så, jaha, ja. Det var en liten bit kvar där. Ja, det var det. Hur går det, eller? Ja, det går ju bra. Gör det? Faktiskt. Ja. Helt undan på det, du. Ja. Hur kan det vara det? För att jag har Noxet. Är det Noxite? Ja. Det var bra. Wow. Det är en ära att få vara här i samtalet och prata med dig. Ja. Det är många som säger det. Jaså, vilka då? Drimse HD. Är Drimse HD många? Ja. Så hur många är det? Det är en person tror jag. Runt. Oh, en person tror jag. Okej. Så det är hyfsat många faktiskt. Ja, det är ju en del, det får man ju säga ju. Ja, för fan. Klart är det. Så ska vi se hur diamonds går här nu. Ja, Om det vadå? går upp eller om det går dit. Vänta, om det inte går hit, vart går det då? Upp till kisten. Okej. Som sedan pumpar ner det. Ja, men då går det ju dit ändå. Ja, men jag vill gärna att det ska gå lite snabbt då. Och den passerar upp, ja. Självklart. Så det gick fel, eller? Vänta, jag skulle kunna... Ja, nu går den ju så. Men jag skulle kunna dra en egen sån här lina, eller vad man ska säga. Helvete vad diamonds. Vi behöver många diamanter sen. Ja. Men jag vill ju att den ska gå direkt. Ja. Jag säger det kan ta en halvtimme att bränna ner detta huset här, för det är jävligt stort. Och där failar en diamant. Vadå, kan vissa bli rätt och vissa fel? Någon typ var 30 om det blir fail. Varför det? Hur då? Jag vet inte. Konstigt. Ska kolla varför. Gör det. Om den förlorar energi eller något. Ja. Kanske den gör. Nej, det gjorde den inte. Det gjorde den inte. Jag tänkte om det blev för många åt gången eller något. Ska vi se här. Ja, den ser skicklig ut.
Så skickar jag iväg över en stack. Så jag tar säkra sidan och tar med mig dem. Vi ser att jag har en sån crystal chest och har just de grejerna i liksom. Om jag är så. Ja, om det är så då. Ja. Då kan det inte gå fel om jag gör så. Nej, man tycker det. Gör det så, så borde det inte bli fel. Nej. Med tanke på att du gör så. Ja. Exakt. Ska jag ta med mig alla kästen, eller? Vilka kästar det? Det är så jävla många. Ja, vi kan ju ha ett fetelager i detta huset. Och då menar jag fetelager. Alltså, fetelager. Ja, men då tar jag med mig alla. Jag kan ju snacka om den så. Inte? Så. Nej. Så. Så. Typ man gör typ en stack chest så bara placer ut som jag vill ha ordning. Placer? Ja, han lägger ut då. Men, så. Varför skickar han inte ut? Det är väl alldeles inte lust bort för det. Nej, jag tar ju bort redstone torch. Så nu skickar han ut. Men om vi chest, alltså då sån automatisk uppdelar där nere som sorterar och sånt skit. Men alltså det kan ju inte vara lagrat ju, för att det är ju bara såna små chest ju. Ett fetelager, alltså det kanske vi ska på våning 2. Alltså inte första våningen utan. Eller har vi det högst upp? Nej, men typ så här dirt och kobbel. Ja, massa sånt. Ja, men massa sånt. De kan ju sorteras. Va? Ja. För det är sånt man bara kan slänga av sig jävligt lätt. Istället för att bara springa upp. Vad är det? Eller vad ska sorteras då? Random saker. Ja. Så jag tar med mig all betong här. Och alla maskiner har jag på mig. Så de ska vara i källaren va? Eller? Ja, för kabeldragningen. Allt för dragningen. Så nu är huset är klart. Alltså inte inredning men allt annat är klart. Alla golv är lagda, allting. Förutom betongen här nere, men allting där ute. Alla trä, allting. Fan vad gitt. Oh, det var jobbigt. Ja, det tyckte jag. Det tyckte du. Är du på det humöret nu också? Så ja. Där kommer diamant i röret. Holy shit, massa diamant här. Var kommer de ifrån? Jag var mina lite fort. Ja, det är ju en del diamanter du skickar här. Är det någon stärk eller? Nej, typ 20 stycken. Ja. Jag har 2 steg på mig. Men nu är det att vi måste lägga betong helt enkelt. Ja. Och jag har... Fan, betong. En steg betong snart. Bam! Men du vill inte flytta den här som ger massa diamonds eller? Det är ingen betydelse vart den är, vi ska ändå slå upp en ny här. Creeper. Men visst hade det varit gött att ha den här faktiskt. Men du behöver inte flytta den ny utan vi kan ta nästa sväng där borta då. Eller? Han exploderar, fan. Vad sprängdes då? Ingenting, bara en massa skit i huset. Så nu det blev ett skit också. Men vi ska ändå inte bo, men nummer 3, han kommer bli lite pist. Sektor nummer 3, det ser ut på ett avsnittet, men ja. Deal with it. Simma lugnt. Nej, men jo, det gör det. Ja, det gör vi, ja. Simma lugnt. Tala om helt andra saker. Hur ska vi styra upp
Det gör vi så. Okej, men då ska vi Men spärra. Kan du göra en jävla massa fiberkablar? Nej. Nej. Jag bygger hus. Jag fick den uppgiften. Jag tror du var färdig. Själva grunden, eller alltså mallen, är helt klar. Och nu gör du? I inredning och shit, rum, grejer. Tack. Stuff we have to do, you know. But I need some more sånt. Men vad ska du med kopparkablar till? Nej, fiberkablar. Jag tänkte vi skulle dra fiber. Eller solpanel ska vara hyfsat långt bort som inte syns. Man kan ha sån typ central. Eller sån ett ställe där det är jättemånga sådana. Det hade varit fräckt. Så en liten häftig byggnad där, just det så. Hey, vad händer om man sätter en glowstone ovanför en solpanel? När man tänkte en byggnad så går lite högre upp i luften. Alltså ett par blocks, kanske fem. Jag tänkte också så. Så sitter de uppe på den och så går det fiberkablar ner oss, under marken in till oss. Det hade varit jävligt. Fan vad häftigt. Alltså det ska vi göra, nu blev det så. Ingen snack om den saken. Nu blev det så. Ingen snack om den saken, nu är det så. Ja. Synd tittare, ja, men ni fick inte bestämma idag. Det skickas en diamond hela tiden. Det är bra. Alltså när den har gått till sorteraren så kommer den ny direkt. Nice. One diamond every time. Every day I'm shuffling. Fuck. Ja, men jag kommer till dig nu. Do some sound with you. Jaja. Skolkar du och kom till mig? För nu är jag... Nej, vänta, jag ska dra en liten koll där först. För nu är huset helt tomt. Tror jag. Kan kolla. Tror jag man är i kyrkan. Så säger min lärare hela tiden. Johanne! Ja. Autograf, kan få den. Ja, men alltid när vi frågar. När han bara... Ja, vilket skyldmedium har den då? Ja, jag tror det. Jag tror det är med kyrkan. Och så bara, jaha. Ja, tack så jävla mycket att du hjälpte mig. Man kan inte göra marble stairs, nej. Eller? Kolla upp det. Jaha, och varför inte då va? Mm. Nu vill jag ha en förklaring, du som gjorde moddet som hade marble. Han bara, varför skulle man? Så riktigt jävla dryg. Nu vill jag ha en ben, alltså... Jag vill ju att den skulle gå lite runt och fint här. Hur löser vi upp detta? Hur löser vi upp detta? Hur lät det, eller? Listerin. Ja. Listerin som försvann han. Det är väl random.se det. Och det är det. Jävlar vad bra. Jag går med diamond-grejen. Nu är du 2,40. Skitsamma. Ja, du med. Random. Så. Nu är du 360. Oj. Tänk att du är en Xbox nu, hur känns det? För jävligt, jag vill ha PlayStation. Nice, du är PlayStation kille eller? Fast jag äger inte. Inte jag. Hade jag varit något utav det så hade jag varit, jag haft PlayStation 1. Jag har haft 2-1 och en 2 och en 3. Ja, jag med. Så jag funderar på att ta 4 bara för att... Kom hit och kolla den här kästen. Den har skickat några diamonds i alla fall. Nej. Vad är det nu? Va? Hur menar du? Jag kollar i den här kästen. Den har skickat några diamonds nu. Den? Nej, denna. Oh, det är ett par. That's good, that's good. Lägga golvet kan jag göra. Lägga golv kan man göra. Göra det kan man göra. Men hur ska vi göra med den här centralen? Ska vi göra den nu eller? Inte nu när det är natt, nej. Men när det är dag. Vad ska den vara gjord då? Kabel. Ah, vänta. Jo, vänta, det gick ju. Man kan sätta dem upp och ner. Jag trodde att det var en för gammal uppdatering, men man kan sätta stairs upp och ner.
Ja, man kan ju inte sätta trä om man vill. Ja, nu blev det ju inte fint som jag hade tänkt. Vi får styra upp det här, vänta. Klart det blir fint. Där hade vi några facklor. Alltså marble verkar inte vara så tåligt material ändå. Det verkar vara ganska sådär. Så marble behöver ta lite mer anabol eller någonting. Ja, ska jag länka en sida till den kanske? Till anabolen, inte till mig. Ja, både och. Vad är det, buduk? Fast här kan vi ha lagret. Ett nice rum för det. Asså? Hela detta rummet har ett lager. Vänta, jag är snart färdig, jag kommer. Alltså, jag kommer till dig, inte. Åh. Oh. Inspelningen. Nej. Komma. Här. Här inne, här inne. Här det var inne. Snyggt det här, eller? Jag vet, jag meckar lite här inne i lagret. Jävlar. Jävlar vad stort det är, va? Kolla här. Anledningen varför det är bredare på denna sidan från dörren till väggen och från denna sidan här. Det är för att på denna sidan här ska jag ha en sån trappcentral. En trappa som går ner, en trappa som går upp. Tack. Bredvid varandra. Ja, men ska vi ha chest här då? Eller ja. Ska vi ha fett jävla matskit? Nej, men massa chest här i ett stort lager. Okej, men då fixar du det nu då. Har du en yxa eller? Ja, du kan få. Men, nej, jag ska, det ska vara en chest för allting ska få ha sitt egna. Men varför inte dubbel så får man plats mer för dem? Ja, men allt ska få sin egna kista i alla fall. Ja, ja, men det kan vara dubbel. Det är skitstort. Du kan ju ha... Ja, det ser kungligt ut. Du vet, så tar du... så är det tre blocks mellanrum. Är inte så, nej. Nej? Nej, alltså... Om vi drar ett exempel, ge mig en chest. Eller ge mig ett par stycken. Jag ska bara visa några exempel. Ge mig två till. Oj. Så jag, nu bara bygger jag mitt i golvet. Så gör man typ, så sätter man den så. Så går den upp till taket. Sätter man så. Så sätter man så. Och så går den upp till taket. Alltså de har pejl upp till taket. Aha, så kan man sätta mitten. Så gör man massa rader så hela detta rummet. Vad är den för det, MC? Vad är det för något? Kästen? Nej. Ja, vad är käst förresten? Men vi kanske inte ska ha såna här stengrejer. Utan det var bara ett exempel. Jag vet inte vad vi ska ha. Ja, jag tyckte det så bra. Eller ska vi ha såna trä? Ska vi ha trä? Ja, det är nog bäst. Alltså så här riktigt jävla träplankor. Ja, inte plankor ut. Nej. Wood, ja det kan också bli snyggt. Har du lite wood på det? Så du vet att de kan sitta. Om man bygger. Låt dem testa här nu. De kan sitta en så och sen en så. Så går. Mm, det blir bra. Har du wood på dig? Ja. Men ja, så det kan ligga in i en kondenser. Ja, bra. Lägg hit då så fixar det. Vänta, ska jag bara ta ner dem då. För liksom, du kan ta mot väggen för att då får man ingenting alls liksom. Men de kan du ha för de ska du göra det och där har du trä. Så ska du mecka jättemycket käst och sånt där nere. Så lägg in. Men hade du inte såna här då? Riktigt hela trä? Det här wood. Ja. Ja, men vi lånar väggen så bara placerar vi den. Oj då. Så, nu har vi lånat. Så, jag fick den. Ja, bra. Men då fixar du det. Supercoolt. Så. Så bara lägger i allting där. Så. Jävla maskiner, ja. Men frågan är, ska den gå uppåt på det? Ja, det kan den väl göra. Fast jag tar den. De gör sånt då. När kondensen bara ligger i luften. Den... Hallå i sugan! Tjena! Ja, jag tar det. Fan, tar allt det där. Stone bricks. Nej. Ja, nu... what? Har du en chest på dig? En chest? Ja. Nej, men jag har planks till det. Ja. Vill du ha det? Nej, men det har jag också. Nice att ha det. Nej. Så. Not cool.
Fett häftigt. Det är chill med stort hus också när man springer runt och bara, åh vad gött alltså. Och sen bara, vart fan ligger det? Nej men vi har skyltan och det står vad det är för någonting. Kan man bara gå fan, jag hade ju så, så tar man bokstavordning också så liksom man ser allting. Liksom. Respect. Respect bitches. Så. Mm. Nu har jag en stack där. Fast det blir ju inte... Var har vi den? Ska jag kunna förlåna den lite snabbt? Tack. Det är inte så mycket pengar. Var det inte mycket pengar? Vänta, spår... Ja. Nej, men den jäveln... Jaha, där var... Jaha. Det är så. Det var ju lite trevligt att du ville göra så. Ja, det var det. Det var lite såhär halvmysigt faktiskt. Jaha, just det. Det var ju pickaxe och det var ju den också i sig. Ska vi göra den där, så blir det så där. Så, nu kan jag fixa det där. Jävla snyggt, det blev trappan. Så här riktigt fräsigt. Fast man slår i huvudet. Åh, vad jobbigt det blir nu. Men... Vad måste du få med den första? Vart ska du sitta? Mm, jag kan göra det. Ge mig några stockar. Ja, bör du där? Ska vi börja där eller vart ska vi börja? Ska den komma så när man kommer här? Ska den vara direkt där då? Ja, och så gör vi en gång här typ. Nej, men kolla, det är ett block här, så du det? Då får du ett till här, för det ska inte vara något på denna väggen här. Utan ta den ett block in till. Så blir det samma på andra sidan och blir lite snyggt. Där då? Nej, men... Inte på det hållet. Så. Tack. Ja, och så typ här. Ja, just det. Så ska man kunna gå där också. Så det, bli, det ska vara tregångsvägar. Då är det en, två, tre. Där blir den första. Ska det där bli första? Ja. Köp den till taket. Så. Sen chest där och sen chest där, ja. Men den får du, för du kan inte ta där, du får ta en sån till. Alltså så. Du ska ha med en chest där, ja. Bra. Du här jävla. Är det någonting i dem här? Nej, knackar vi dem. Perfekt. Och så kör du typ till mitten, så ska det vara en gång emellan också. Ja, nu börjar gången, va? Eller? Ska det vara en gång här, tre, och sen så kommer nästa, eller vadå? Ja. Ja, precis. Ja, men jag tänkte, varför kör vi inte chest här? Nej, men att man kunde gå. Man ska kunna gå in i massa gånger från vilket håll som helst. Ja, men det blir roligare om man går igång här. Nej, men det ska inte vara en labyrint, det ska vara gånger överallt. Okej. Okay. Så börjar det här. Är det tre? Ja, ja. Nej, två, tre. Och vad det när jag kollar nu så är det match. Börja från väggen istället. Det kan bli att det måste vara fyra mitten, jag vet inte. Tre. Likla inte, eller? Nej. Nej, det får det bli fyra här i just den här mittengången då. Det gör ingenting. Fyra? Ja, men det blir ju det. Här ska det vara tre, så det är en kista. Du får flytta in den mot väggen då. Du får flytta in hela raddan. Mm. Mm. Ja, så jag börjar från väggen alltså. Va? Ja, ge mig dem istället. Jävlen. Visa. En, två, tre. En, två. Jaha, var det så du menar? Mm, det sa jag. Fyra där. Så. Hur långt mellan dem ska det vara här då? Tre. Blir det ju en, två, tre. En, två, tre. Så får det bli två längst bak. Och så där sista. Vi börjar markera ut dem här till. Eller i och för sig. Sen är det... Två, chest. Mm. Det här blir faktiskt riktigt jävla nice. Mm. Jag som styr upp konstruktionen. Var ska vi ha för oss? Det är inte detta rummet.
Akta! Ja. Så putt man varandra. Oj. Det känns redan som en labyrint. Nej. Ja, nu när det är massa stockar så här, men när du står upp käst sen, då... Då blir det bra. Sen kan du ju ha facklor på de här grejerna då också. Ja. Så det inte blir alldeles för mörkt där inne. Gör det något mönster. Men du lånar det ord från denna här, du. Om du kommer laga det lite snabbt. Det är rätt viktigt som det kommer monster. Så. Men denna här blir jag inte riktigt nöjd med när den... Ja, den går så... Den ska ju flyttas ut ett snäpp, känns det som. Hur långt går den? Precis. Så. De går alldeles för tajt. Så. Men det är ju lätt att ändra. Nej, det blir riktigt jävla fräckt alltså. Liksom, det rymmer ju inte mycket om du tar dem mot väggen som du tänkte först, liksom. Nej. Och det är inte lika häftigt. Så nu kan jag placera ut chest. Och sen nästa avsnitt så bara... Istället. Ja, vi flyttar. Det var inte kul för det kommer att inträffa. Har vi något intro till täcket? Nej. Jag vet inte om vi har det till detta, men... I nuläget när vi spelar in här så har vi inget. Nej, det har jag inte. Nej. Det är snyggare med trä där, faktiskt. Jag vet inte, det var det vi inte visste om vi skulle ha eller inte. Vadå? Om vi skulle ha intro. Nej, då blev det inget, för vi visste inte. Ja. Börja mitt i en säsong, det var, nu ska vi ha intro. Mm, det går. Det är inga problem. Nej, men det blir ju sådär då. Så, när jag är färdig. Jag vill säga, hur blev det där inne? Fast jag tycker fortfarande att vi skulle... Det är sjukt många large chestar. Vi kommer inte fylla upp hälften. Nej, men bara för synes. Jag tänkte att jag ska vara mineraler på... Det, du måste ha skyltan så är man helt vilse i pannkakan. Ja. Det kommer. Jag vill byta ut detta. Asså? Jag blir inte riktigt nöjda. Vi ska se, vi tar ut de här radden ska ut. Så. Inte den, men det blir den så. Ta bort alla. Kan man sätta? Nej. Kan man sätta... sån här... item shit... på chest. Så du har item frames? Mm. Inte på chest, sätt det på wooden där bredvid. Ja. Eller något. Men liksom om man har sån... Red Matter chest, då blir det dyrt att ha en sån i item framen. Ja, det blir det. Ja, första här får vara mineraler. Jag tänkte det som man typ mest behöver var att gå och springa och hämta och se den närmsta liksom. Ja, det är mineraler. Nej, jag skojar. Nej. Jag skojar. Oh my god. Ja, just det. Ja, just det. Ja, så var det. Så, in med den. Du har ingen workbench där inne. Alltså, vad vill han där? Workbench, är någon här inne, eller? Nej. Så kan man inte stäcka signs. Ah. Kan man inte? God! Nej, du får med lite. Så. Jag skulle göra såna.
Du sa någonting. Och så här, vad fan ska det vara där? Ja. Min hjärna bara, nej, nej. Vi ska inte komma på något mer än mineraler och trä. Sten. Klicka bara upp i inventariet och kolla i listan vad det finns för grejer att göra. Sten. Det är inte så svårt, eller? Nej, det är det inte. Så gjorde jag 4 stycken. Redstone. Vad var det smart för? Dirt. Jävla god blandning mellan jävla svengelska. Mineraler, trä, redstone, dirt, sten. What? Det ser jag kolla samma språk helst. Ja. Det skulle man kunna ha. Hade ju varit bäst, tycker jag. Ja. Det tycker du nog inte du, nej, men... Nej, men det tyckte jag. Va? Ull. Det var en för var ull. Men det var ju så, ja, precis vad jag tänkte, 1, 2. Ull. Kom på något ämne, eller vad man ska säga. Men, bara, klicka på där du har ditt inventar. Ja, men jag hade precis satt upp den så orkar inte gå in. Kolla vad det finns för grejer, vad man kan behöva köpa. Jag skulle kunna ta övrigt. Marble? Ja, men övrigt. Du har typ 2 kategorier. Övrigt är allt annat. Typ 3000 olika block. Ja, det är vi bara, va? Då hittar man ingenting. Ah, kan jag ta kablar. Kablar. Och... Nu är det massa... Oj, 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 oj. Nu är det massa creepers på taket i huset. Spräng er inte. Tack, han dog. Tur att jag 2 hittar med denna. Kablar och... Här var ju inte bra belyst, alltså. Men jag tänker kablar och typ sån här... maskinsaker. Till maskinsaker skriver det på en sån skit. Då vet man det. Ah, maskinsaker. Alltså, maskinsaker. Ja, just det. Allting är proffsigt och så bara maskinsaker. Vad var det där? Ah, maskinsaker. Ja, vad är det? Jag bara, aha. Ja, men det, du vet hur maskinsaker är, eller? Och så bara, ah, just det. Bane, 8 stycken sådana. Verktyg, nej. Vänta. Eller? Nu kommer inte fylla upp så mycket. Jag tänker bara på det du kommer fylla upp. Där. Verktyg. Ja, jag tar verktyg. Ja, det var något nytt. Oj. Verktyg. Vad är det för något då? Så. Nu är jag helt färdig. Nu kan jag börja sortera också. Trä. Nu undrar vad som ska vara i den kästen. Men det är allt som har med trä att göra. Sticks och allt sånt, eller? Mm. Annars blir det jävligt jobbigt. Jag gör... En sista övrigt trä. 1, 2, 3, 4. Bra. Va? Övrig. Trä. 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 Och där är typ sånt. Typ sånt. Hoppas ni vet vad typ sånt är. För att det... Ja, men fan, det kommer vi på. Vet du.
Men... Så. Och så övrig mineraler. Så du lagt in science i den kondensjäveln. Övrig... Ja, men... Ja, övrig... Ja, mineraler. Nej, fan. Fan. Övrig... Mineraler. Svenskan blev inte så bra där. Kondensör crafta åt mig. Och nu var det Skype som proppade till. Davlepagge, vi spelar in. Skrev han det? Vi spelar in. Skrev han det till dig? Nej. Men hon började skriva på Skype den jäveln. Han bara, tjena. Nej, Davle. Vad skrev han då? Jag skickade en jävla konstig länk. Men nu är trapporna klara till alla gånger. Heligt, heligt. Ja. Ja. Det var fan. Vilket skratt. Har du tänkt på det eller? Har du inte det? Ja, ja. Det är så sjukt äckligt. Okej. Okay. Nu va? Vad fan håller de på med? Eller det var lite... Och bara, nu var det inte roligt på något sätt. Ting. Ten. Ten. Men... bilden jag skickar till dig. Har du skickat en bild till mig? Vänta, hur ska vi styra upp detta? Jag tänkte med, jo men då kan vi ha... Inte den. Fan, det skulle... Du ändrar inte... Hoppas jag. Det skulle varit...